På svenska finns de här två orden. Två små ord som rört upp känslor i flera decennier nu. Två små ord som de flesta uttalar precis likadant, men där inget stavas som det låter. Två ord som väldigt många inte lyckas hålla reda på, vilket väldigt många andra i sin tur tycker är helt obegripligt. Varför är det så här egentligen? Adam heter jag, och den här filmen kommer handla om orden di och dom, eller de och dem om ni föredrar det uttalet. Jag kommer visa var de här orden kommer ifrån, hur de en gång uttalades och inte minst varför vi har den besynnerliga situation som vi har idag. Vi börjar med att hoppa 1000 år tillbaka i tiden, och här råder inga tvivel om vad det heter. På östlig fornordiska heter dom thage och böjs efter både genus och casus. Som ni ser finns det sammanlagt 6 former av ordet på den här tiden. Så vad händer sen? Ja, först och främst kommer 3 av de här 6 formerna successivt försvinna, så de kan vi ta bort. De som är kvar kommer fortsätta utvecklas till sina moderna former. Förändring 1. Ej övergår till ett långt e. Förändring 2. J försvinner i slutet av ord. Och lång vokal förkortas framför m. Och förändring 3. F övergår till d. Vid det här laget behövs förresten inte längdsträckan längre, så de kan vi också ta bort. Så, nu har vi typ de moderna formerna. Betyder det att vi är klara här? Självklart inte. Faktum är att vi fortfarande befinner oss runt 600-700 år tillbaka i tiden. Okej, så vad hände sen då? Dera får ett genitiv s, för att man vill vara lite övertydlig, och sen är det ordet klart, så det kan vi också ta bort. Och så var det bara de här två kvar igen. Och de ser kanske moderna ut, men utseende är inte allt. Vi börjar med ordet d. Det som händer med det här ordet är att vokalen ändras och går över till ett i. Det beror dels på att ordet ofta var obetonat, men också på att det då följer samma mönster som de andra två pluralpronomenen, vi och i, eller vi och ni på nyare svenska. Och så var det dems tur. Här ändras också vokalen, men åt ett helt annat håll. Ordets e blir påverkat av m-et och byts ut mot ett å, ö eller ö-ljud beroende på dialekt. Och vi får då uttalet dom, döm eller döm. Och när händer det här? Ja, som alla språkförändringar sker det naturligtvis inte över en natt, utan tog ett ganska bra tag. Men formerna di och dom är gamla. Faktum är att båda de här uttalen, eller i alla fall föregångare till dem, förekommer redan i några av de gamla landskapslagarna från slutet av 1200-talet och blir sedan vanligare efterhand. Och åtminstone från och med 1500-talet måste vi nog räkna med att di och dom var de normala vardagsuttalen av de här två orden. Och det hade ju funkat bra, kan man tycka. Men, i Svealand och Norrland började man i vardagsspråket så småningom använda dom även som subjekt. Man la helt enkelt di åt sidan och sluta skilja på subjekt och objektsform av det här ordet, precis som man gör hos pronomenen den och det. Det var ett hyfsat stort område som började göra på det här sättet, men på inga sätt var det någon förkrossande majoritet som började göra sig av med di, utan tvärtom var det klart nordligt och regionalt. Här är en smått generaliserad karta över det svenskspråkiga området som det såg ut för ungefär 100 år sedan. På det gula området skilde man i den lokala dialekten inte på subjekt och objekt. Och på det röda området hade man kvar båda orden och skilde lika naturligt på di och dom som vi idag skiljer på jag och mig. Här ser ni de vanliga subjektsformerna i olika områden. Men kom ihåg att det här är en förenkling, det kunde finnas ganska stor variation även lokalt. Så varför brak allt samman egentligen, om det nu var så stabilt att skilja på di och dom? Det finns ett mycket enkelt svar på det. Den absolut avgörande orsaken till att den nordliga varianten är den som har segrat och blivit standard idag är att den nästlar sig in i stockholmskan. Redan i slutet av 1700-talet vet vi att de hade petat bort di i vardagsspråket i Stockholm. Men här måste vi dock komma ihåg att det här på inga sätt uppfattades som varken snyggt eller modernt. Det var de lägre klasserna i Stockholm som pratade så här. De bildade klasserna skilde på di och dom ända in på 1900-talet och att säga dom även i subjektsform ansågs både vulgärt och obildat. Och så fortsatte det ända in på 1900-talets början. Om man var bildad skrev man de och dem och uttalade di och dom.
Om man var obildad skrev man sannolikt inte så mycket alls, och vad man sa berodde helt på var man bodde. Men i takt med 1800-talets urbanisering och Stockholms växande betydelse så smög sig subjekts dom in även i de bildades talspråk, och det blev modernt att säga dom istället för di. Och vi ser hur de yngre generationerna i södra Sverige successivt börjar överge ordet di i sitt talspråk. Vi kan faktiskt se den här utvecklingen i hur språkvetarna i Sverige beskriver svenskan. I Vårt språk från 1903 skriver Adolf Norén, professor i nordiska språk och ledamot i Svenska akademin, att det finns 6 stilnivåer av det talade språket. Från högtidlig uppläsningsstil till vulgär jargong. Endast i den 6:e och lägsta stilarten nämner han dom som subjektsform, och då inte ensamt utan som alternativ till formen di. I boken Framtidssvenska från 1917 spekulerar professorn i nordiska språk Gustav Cederschiöld i hur svenskan kommer utvecklas under de kommande 100 åren. Här skriver han att nog kunde det snart bli överenskommet att det bör stavas di. Det är alltså tydligt att för både Norén och Cederschiöld är det en självklarhet att standardsvenskan skiljer på di och dom. Däremot skriver språkvetaren Gösta Bergman 1943 att formen dom visar en tydlig tendens att sprida sig söderut, vilket är särskilt märkbart bland ungdomar. Dock påpekar han också att majoriteten av svenskarna fortfarande säger di. År 1968 skriver professorn och akademiledamoten Elias Wessén i sin bok Vårt svenska språk att det vanligen uttalas di, men att under senare tider har formen dom i allt större utsträckning börjat användas också som subjekt, särskilt i Mellansveriges talspråk. Han skriver att ännu för några årtionden sedan hade uttalet di en stark övervikt i södra Sverige, men Svealands- och Norrlandsformen dom har hastigt utbrett sig över hela landet. Det är rätt enastående egentligen, när man tänker på det. Från och för bara 100 år sedan har varit bildad norm och vardagsspråk för en klar majoritet av folket i Sverige, är uttalet di nästan helt utraderat i standardspråket. Och idag är det snarare så att den yngre generationen inte ens känner till uttalet di, utan ser di som ett rent skriftspråksord, som när det väl har ett eget uttal blir läst som de. Men ordet di är inte helt borta. I finlandssvenska är det fortfarande norm att skilja på di och dem, även om sverigesvenskan på senare tid har börjat influera bruket även där. I Sverige används di fortfarande av många äldre människor och av människor som talar dialekt. Som läget ser ut idag är det lätt att tro att di är något föråldrat som inte använts sedan utvandrarnas dagar, men det är alltså inte sant. Tvärtom så är det subjekts dom som är en väldigt modern företeelse i standardsvenskan, som inte ens har 100 år på nacken, och till relativt nyligen var skillnaden mellan di och dom fortfarande helt levande hos majoriteten av svenska riksspråkstalare. Jag tänkte illustrera det här genom att visa några mer eller mindre moderna exempel på hur ordet di förekommit i normalt svenskt talspråk under 1900-talet. Jag har väntat dig här. Alla de andra har flytt för pesten. Där grabbarna knappt hunnit gifta sig förrän de slutar kyssas, hemma i alla fall. De hade aldrig en lugn stund i Katthult. Och det fick de minsann höra runt om i Lönneberga. De sover. Har du inte väckt dem? De vill inte vakna. Alltså, för att sammanfatta det hela. Fornordiska har thage och thame, tillsammans med en massa andra former som med tiden försvinner och glöms bort. Orden thage och thame utvecklas i nysvenska till di och dom, som man i traditionens namn ändå stavar de och dem. I Svealand, Norrland och senare även Stockholm slutar man använda di i talspråk och börjar använda dom även som subjekt. I övriga områden och i standardspråket fortsätter man skilja på di och dom. Och slutligen på 1900-talet sprider sig subjektsdom från huvudstaden ut i Sverige, och di försvinner successivt ut ur standardtalspråket men finns kvar i skriftspråket. Där är stavningarna fortfarande de och dem. Och med det här är vi klara med historien bakom di och dom. Tack för att ni tittade, och håll utkik efter fler filmer om svensk språkhistoria och grammatik.